här är kreativt. God morgon och hjärtligt välkomna tillbaka till succévloggen. Nu rullar vi den här kameran igen. Det var ett tag sedan vi gjorde en sån här succévlogg. Sist var ju borta i USA där. Har det blivit ett litet uppehåll och nu är vi tillbaks. Det känns väldigt bra. Jag har precis vaknat, jag är i Göteborg här. De andra grabbarna ligger fortfarande inne på sina rum och dunar då. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra idag. Vi får se. Det kan bli vad fan som helst. Men ikväll så är det P3 Guldgalan. Och det är en av de största musikgrejerna liksom varje år. Och vi har aldrig gått på den. Så jag tror att det blir väldigt kul. Jag tror att det kommer vara mycket att se där som blir roligt. Så jag ska försöka ta mig upp, göra mig i ordning lite. Kanske vi väntar på att de andra vaknar. Och sen så tar vi det därifrån tror jag. Kul att ha er här på plats. Nu kör vi. Boom. Tjenare, nu är jag tillbaka här. Jag var ute snabbt på stan här och slängde i mig en bit mat. Och så snackade vi ihop oss lite, jag och boysen. Och vi kom fram till det här att jag sa, grabbar, kom över till mitt rum sen. Det här är förresten hur jag bor. Det är ett pott ungefär så här det ser ut. Och det är ett hotellrum som är, ja, det är, jag har gått om plats. Så jag sa att, grabbar, kom över till mitt rum. Så ses vi, hänger vi lite hos mig, kanske käkar något. Och kanske tar en liten geting. Och så drar vi, hoppar vi in i en taxi sen och drar till den här P3 Guldgalan. Innan de kommer behöver jag hinna göra i ordning med lite, duscha och lägga ut kvällens outfit. Det kommer ju göras en del fashion statements ikväll, så kan man ju säga. Sådär, nu börjar tiden springa iväg lite här. Så nu kommer grabbarna över snart. Jag tänkte jag går ner till receptionen. Kollar om man kan beställa upp lite schysst käk och kanske något att dricka. Vi käkar en ganska sen lunch, men man behöver ju få i sig någonting så grabbarna inte svimmar där borta på galan. Så ja, vi får se vad de har. Se vad det blir. Här ska vi se. Perfekt. Vad är det för namn där? Tor. Så snackar jag med restaurangen om och snackar med dem i baren. Få upp lite dryck typ. Ja, ja, bra. Tor. Vad är förnamnet? Ja, det funkar eller? Yes, har vi lite käk. Kommer upp lite dryck levererat direkt till rummet. Riktigt bra. Nu måste jag bara fixa mig lite och göra i ordning min kvällens outfit. Sen kör vi. Okej, kvällens outfit här nu då. Jag har fått höra att de kör rätt hårt med outfits på den här galan. Så om man siktar på att liksom vinna röda mattan, då får man gå jävligt hårt. Alltså. Då behöver man fram med de tunga grejerna. Så det kommer man ju nog inte göra. Men man får ju väl steppa upp det lite i alla fall, tänkte jag så här. Jag har faktiskt inte ens öppnat dem än, mackorna, till ikväll. Direkt i förpackningen då. Jag kallar dem för zebramackorna. Så det blir säkert skavsår. Jag tror att man kommer få några att höja lite på ögonbrynen kanske. Det känns väldigt bra. Prövar vi snart. Kör jag en sån här liten... det är ett motiv då av en stor spermie tror jag att det är. Och faktiskt... kul grej med den här tröjan. Jag har aldrig använt den på någon sån här grej. Men jag köpte den. Så såg vi sen när vi satt och kollade, jag och grabbarna, på liveshower som Magnus Uggla, en av de största, har gjort. Så hade han exakt den här tröjan. Och det var inte därför jag köpte den. Jag hade redan köpt den. Men det är tillräckligt med bekräftelse för mig att han kan bära den. Då plockar jag upp där han lämnar. Och så bär jag fanan vidare. Känns väldigt bra. Nu ska jag svida om och så kommer grabbarna snart. Ja, nu verkar första gästen anlända här. Nocco. Nice. Välkommen man. Får se. Fan, är bira. Har inte bira kommit än? Den har inte kommit. Riktigt bra. Riktigt bra outfit, Johan. Det där är... Det var, tror jag på. Var är biran? Jag tänkte på det. Så här. Vi har ju skojat med mycket. I Chippapin och allt möjligt. Vi är ju på målet. Det är så här. Ny jacka. Mm. Och det är svårt.
Ja. Att skaffa ett nytt plagg som inte får den reaktionen. Faktiskt. Det var någon gång någon klagade på min klädstil under en sån här kommentar på Las Vegas. Ja, just det. Att jag är så tråkig. Ja. Och jag håller med. Ja, nu kommer nästa. Det vinnande konceptet. Det är den stora frågan. Exakt, exakt. Det är precis det jag menar också. Tjena. Härligt. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Kör försiktigt. Ja, ha det bra. Ha det gott. Hej. Nej, men det där har ändrats lite. Jag vet inte vad du menar, men jag tycker det har ändrats lite. För nu är det snarare så att om man har någonting på sig mer än en gång så blir det pin. Jag vet, men det är sant. Men jag vill inte känna, för att jag känner inte att jag har någon jättekoll på vad jag liksom så här, vad jag kan ta för steg om jag skulle utveckla min kvalitet. Nej, det är inget intresse. Skulle jag ta på mig någonting så har jag inte riktigt koll på, är det här bra? Och så står så här duktiga tjejer som är asbra på mode och sånt där, som verkligen kan det. Ja. Så står de och tänker så här, shit, vad har han satt på sig? Det är ju aspin. Så går man så här på gala så här. Och känner sig så här, eller inte så där, det var malligt. Mer typ så här. Jag är lite så över min kvalitet idag, men det är typ så här. Och bilder, och så vet man inte om man... Därför, det är faktiskt anledningen till att jag oftast typ kör exakt samma. Och sen en pinsam sak nu också. T-shirt som är helt ny så här från, så jag, det har ju fan strykjärn. Så jag slänger fram det och ändå är det vikt. Kolla, så här vikmärken från kartongen liksom. Ja. Kartong t-shirt. Ja, det där är enkelt. Han har redan börjat mingla här ute. Han står och minglar i korridoren. Han knackade, sen började han mingla. Är det mingel? Tjena! Jag kan ju inte filma det, det är hennes mingel. Tydligen mingel. Här Krille, bärs. Har du en rap i kassen här? Grabbar, missade jag klädkoden eller? Krille, har du någon sex? Nej, men jag har ju tjock tröja, fattar du. Vi har pratat om min outfit, den är fin. Har du, ska du gå i bara? Nej, men grabbar. Jag har en jacka, statement. Jag har en grej som, den ligger på rummet och förbereder. Ja, jag har faktiskt sett den, den är jävligt bra. Krille kommer vara vass på röda mattan, han kommer matcha, så kan man säga. Ja, det är en liten jacka. Har du någon sax? Jag har så jävla jobbig jävla lapp i min tid där. Har du en sån här på ditt rum? Ja visst. Ja, Krille, jag gör ju ett visst statement här idag också. Vad tycker du? Oh! Skor! Tror du det där är jävla domares skor eller? Hur fan är det jävla zebra? Jag kallar dem faktiskt för zebramackorna. Vilket jävla... Fast det är, ja, det är ormskinn, så det är inte riktigt zebra. Det är... Vi kan ju säga det till vloggen här, att det är ett av våra favorituttryck för domare. Zebra. Som ja, zebra. Mycket hockeyfans. Det beror på som det säger så i USA och Men hade någon domare kommit med de här, då hade jag börjat jag heja på domarna. En fråga. Är det Acne? Ja. Acne Studios. Ja, stämmer bra. Oh, tjena Hunk. Ja. Välkommen in. Här har du bärsen. Jag gillade precis dig, för du hade tydligen en sax, va? Eller? Kolla, Hunk. Verktygslådan. Där har ju Hunk en liten sax. Ja, perfekt liten sax. Jag har ju sådär vanlig nagelknäppare, men det här är ju riktigt jävla nagelsax. Perfekt. Varför sätter de sådana här jävla perfekt lappar på kläder? Vad är det för god saker här? Där har du alltså en kycklingavokado. Har runnit igenom. Ja, men jag fick faktiskt typ klister på händerna när jag tog den, så var lite försiktigare. Kan tvätta händerna här inne på toaletten sen också. Jävlar Krille. Ja, och det ska vara så. Perfekt glas. Det ska vara så. Ja. Det är lite skum. Det är så där man hade ritat ett glas öl. Eller vet ni vad det är? Ett öl. Ett öl. Det där är jävligt kul. Det är ett öl. Ett öl. Från... När man var liten så har man ju alltid tänkt så här, man säger ju aldrig ett öl. Men det heter ju typ det, eftersom det står ju ibland och vissa säger det bra idag och jävla svin. Åh, men Krille. Det är rätt skumt ändå. Dra ner på tempot. Man skulle ju aldrig säga ett öl när man bara pratar seriöst. Liksom. Eller hur? Men är det verkligen bra? Ja, men lyssna så här. Nu, jag svepte en öl. Men Mariestad, det är ett mycket fint ett öl. Nej, fan. Fan, jag är redan full. Oh, shit. Särskilt dansa på galan. Alltså ingen tycker illa om våra outfits idag. Nej, det är... Om jag tar inga jävla utsträdningar, det är livsfarligt. Nej, får jag kritik för zebramackorna, då går jag inte på någon sån här... Men kör den där Magnus Uggla-tröjan.
Ja, jag berättar faktiskt det. Det är Mange hade den. Nej. Mange. Där börjar man känna av ölen, gubb. Jag fick det är länge sedan vi vloggade ju. Jag fick fan på riktigt lite röst. Jag tänkte, kvällen är gala och sen så är det fest. Stäng av musiken med pang. Nu var det ett tag sedan vi lade upp en vlogg. Så tycker de som går såhär, fan, de förra var ju bättre. Fan, tappat det. Fan. Och så märker vi så här att Vi var så länge sedan vi vloggade så att publiken har lämnat det. Det är inte alls lika mycket. Man gått vidare. Ja, det där var kul förra året. Mm. Ja. Jag kommer ihåg. Shit, sluta med det. Shit, det är 2019 nu. Det är ju rätt skönt ändå att man gör lite sällan. Mm. Då kan vi fortsätta med stänga av kameran. För det är så jävla kul. Eller hur? Stäng av. Risken att det blir tjatigt försvinner. Han tycker det är kul. Risken att det blir tjatigt försvinner ju, och det är ju jävligt skönt. För det där jävla stänga av kameran. Ja, det ska vi köra hårt med. Har du det där till bärsen? Tog du inte så? Jag ska ta det. Ja, men jag är... Oj! Men hörni, jag tar gärna. Nu skriver Danilo här, för han är ju skadad. Ska se vad han säger. Jävlar. Danilo har ju ryggproblem. Aj. Så där ja, boys. Det börjar likna något. Det här är kreddig dans. Ja, det är det. För alla förresten kan jag passa på att nämna. Som undrar lite av vad det här kredd är vi snackar om. Spana in vår video, låt kredd. En gång när vi hade klassfest så var det en tjej som hette Lisa. Du vet exakt vem det är. Ja. Som var lite så här. Alltså hon var lite så lillgammal av sig. Hon var inte så här en av de coola. Nej. Men hon var jätteschysst. Ja. Men så blev det dans. Och då kom det. Alltså så här. Så gjorde hon så här. Nej! Hon blev ett animal på danskolan. Apropå det, så jävla kul. Jag hade en norsk klasskamrat i högstadiet. Var asschysst. Men så en dag i skolan fick hon för sig att säga att hon var bra på robotdans. Och då trodde man ju såhär, fan är hon bra på robotdans? Fan vad konstigt. Snyggt, eller? Ja. Och så blev det liksom så här, men nu måste du visa. Och så efter mycket om och men liksom så här, vi bara tjatade i klassrummet. Visa nu din jävla robotdans, du är bra. Och så blev det exakt så här. Men kolla. Fattar ni hur det här har laddat upp nu med hypen? Du är så här. Nej. Vi bara. Nej, jag gjorde typ såhär, jag är inte riktigt den där som såhär. Eller något såhär. Så jag blev typ såhär. Ja, det var bra. Det var shit, vad lite robot. Ja. Det var bra. Det kan jag säga, det är ett tips för er där hemma att om ni är ganska bra på något eller lite bra på något. Ja. Säg inte det innan, för att om det kommer då på beställning, då höjs. Ja, exakt. Ja. Gör aldrig grejer på beställning. Det är ingen bra. Nästan de basiskabbarna sitter och kollar det här nu. Ja. Så de minns kanske det här. De tjatade sönder att jag skulle visa. För jag gick runt och gjorde det på läget. Så här, hela, vi var i Baltic Sea Cup. Och så gick jag runt och körde lite så här härmade coachen. Och de tyckte det var kul. För när det inte kommer på beställning så är det lite kul. Ja. Sänk lite ton. Annars kör man till det här. Det här är jävligt viktigt. Men i alla fall. Och sen så tjatar de sönder och sönder och sönder att jag ska dra den när vi sitter och käkar på lunchen framför ena coachen. Mm. Och jag är så dum och orutinerad. Aj, så jag kör. Ja, just det. Och nu blir det så här. Ja, då är det dit. Ja, det där är inget bra. Det där är positionen man inte vill hamna i. Tvinga dig med. Det går inte att vinna i det läget. Det är liksom att man skulle härma Zlatan. Ja, exakt. Får jag bara komma med en grej här, Tor? Ja. Ursäkta mig att jag gör så här. Nej. Jo. Ska du dra av den? Nej, nej. Men vad fan går det inte att dra av? Jag har ju knutit den. Ja, men det är en otroligt viktig sak här jag vill visa. Jaha, ska du vrida den? Medan han tar av det här, Kristor, kan du filma mig här? För jag lyssnar på riktigt sköna bit. Tor. Ja. 2495. Fan, satt en sån där rackare. Prislapp. Jävlar. På gala. Ja, jag hade inte sett den. Fan vad fint. Är det på den här också? Nej.
Där står det bara rea. Vi ska precis prata lite om det. Det här med att hur andra som går på den här galan laddar upp för den här kvällen. Det är en stor grej, så ja. Kan man summera. Alltså det är roligt att folk får följa med när vi gör såna här saker. Och vi visar ju en jävligt annorlunda bild tror jag om hur man går på typ en gala än vad vissa andra hade gjort. Ja, det är många andra, de sitter på lite exklusiva restauranger med fina kläder och... Ja. Vi hänger på ett hotellrum och dricker bärs. Det är som det är och vi kommer aldrig ändras. Fan. Töntigt. Det kan ju vara en bra grej att ändras. Hur tror ni liksom en sån typ... Oj, fan Tor, jag ber om ursäkt. Nej, Krille. Jag ber om ursäkt, det är sånt som händer. Spiller du på den? Ja, det är bärs på tröjan. Åh jävlar, bubblar i halsen. Åh jävlar, filma den här. Shit, jag låter som Shaggy. Åh jävlar. Åh jävlar. Fan, vad är det? Vi släpper en ny låt. Rasta man, rasta man. Jävlar, vilken bubbla. Jävlar. Jävlar. Fan, det är det sjukaste jag har. Ska ringa någon? Jävlar, bra. Men hur laddar de upp? Vi sa de här, vi tänker typ någon rolig artist nu, ska vi tänka. E-Type. Nej, han är kung. Men E-Type var ju en kunglig uppladdning. Ja. Men någon så här som känner att den måste visa men att det har det vet ju inte folk, E-Type, det är en grej innan varje spelning att han gör så här med svärd på champagne och sveper den. Ja. Innan varje spelning. Men innan gala just, så här, hur laddar man upp? Hur gör man det utan att, alltså, folk som går ut och tänker på hur de ska vara coola. Jag tror att det är lite mer, innan sådana här så är det lite mer influencer-grejen. Och att de hänger i gäng och så här gör de upp stories med varandra och taggar och sånt där. Mm. Men till exempel också så här, vad, de som... Fan, vi är inga influencer-kompisar. Tänker inte på vad de ska käka och sånt där var. Som vi igår kan ge som vi satt på Larry sen här. Jag tog ju Boston Celtic-burgare, tror jag. Ja, jag körde ribs. Det är smidigt och enkelt liksom. Ja. Behöver inte gå på... Va? Nice kille, sådär ska det se ut. Jävligt bra ut. Sådär ja. Sådär ja, boys. Bra. Jag har kommit på att min grej för att kunna tävla med killes moves är att inte övergöra det. Kille är den heta. Ja. Jag är dålig och ful. Och då är vi göra. Jävla grabbar. Nu gör vi så här. Nu lägger jag in ett veto här. Dra och hämta allt ni ska från rummen. Taxi är om 5. Aj. Bärskulan. Nu är vi på väg ner. Ska hoppa in i en taxi här. Så rullar vi. Och sen är det röda mattan antar jag. Man får gå på sån här matta och visa upp sig. Så är det många som står och fotar. Och så får man aldrig se en enda bild. Apropå det här med mode tror jag. Jag kan ingenting men det ser för jävla bra ut. Vi vaknade på morgonen, klockan var ju bara en morgon, vilka klockan, och sen låg vi på en rejäl. Ni är i receptionen för att hänga med på en bussresa till Cairo. Så får du se. Det blir snyggt. Mm. Snyggt, vilken liten ihopdiktning. Mm. Ja, det är bra, Johan. Jackan, fan vad nice. Det där är bra. Filmar du eller tar du bild? Då? Nej, jag filmar. Det där gör sig riktigt bra på bild, Krille. Det ser jag här. Plötsligt körde vi in någon jävla dimma. Chauffören spydde, guidens vimma. Behövde man bajsa, då fanns det nog. Men ingenting fungerade. Man såg inte ett dugg. Det var öken. Snyggt, Johan. Snyggt. Är det vår taxi där, kanske? Jag hoppar in i taxin nu. Partille Arena på plats. Partille Arena sker... Partille? Ja, vi är där snart. Tja. All right, framme på plats. Mäktigt. Tack för skjutsen. Tack så mycket. Här inne, Partille Arena, här är det alltså någon slags avfirande ikväll då som vi ska på. Ja, men det är Peter Guldgalan. Peter Guldgalan, det blir kul. Vi ses där inne. Ja. Mäktigt då, boys. Läget. Här är min succé-vlogg. Åh jävlar, pappa, det är suddigt. Jag vill inte vara med. Kristallklart. Jag är alltså inne på den här. Ljung. Det här är alltså Ljung. Ljung! Petter är här är också inte bara Ljung, här är också Tom och Petter Tom och Tom och Petter Petter är här inne och ska intervjua. De presenterar här med mikrofon.
vilka det är som kommer in och det kan bli rätt pin. Alltså. Det måste, kolla. Kolla, tror det måste vara flott. Nu har vi chans. Där borta är de. Det vet du. Woo! Måste man ju ta såna här jävla bilder. Jag vill bli en profil. Gå röda mattan, bli fotad på gala som Andreas. Jag vill bli en profil. Ta sina platser på den här galan då. Och sen så får man njuta av showen. Sen är det klart. Man hade ju inte behövt hålla igen. Det är en sak så säkert. Nej. Nej. Nice. Här har vi alltså Idol. Klä av din naken. Idolerna dansa min vän. Klä av din naken. Olja. Kokar över min vän. Klä av din. Helt okej röst. Jag lärde dig lack. Tor, filma det här då. Tor! Tor, men filma rätt. Du gör aldrig någonting rätt, Tor. Filma rätt. Carl Ivar! Ner. Måste se byxorna, skorna. Nej, men... Ja, men här. Jävlar. Ja, det här är bra. Det här är en bra outfit. Den där Carl Ivar! Jag måste säga att den här outfiten trumfar min outfit. Tyvärr. Jag var förberedd för det. Jävligt påhittigt. Vad är det här? Okej, nu ligger det till på följande sätt här. Att vi måste röra oss. Så vi är på väg mot våra platser. Och vi ser hur platserna är, det vet man aldrig. C1, plats 3. Vi är på väg mot platserna i alla fall. Vi kör. Ja, lätt att köra. Vi ses sen. Mäktigt. Här verkar vara det vi ska sitta. Ja, det är första paketet kvar så är det. Ja, det är bra platser. Här får man bara sitta om man är nominerad, antar jag. Nu är det någon slags uppvärmningsshow här. Men... Här är det. Så här ser det ut. Det är nog det på problemet, det är nog värst som kör. Det är riktigt nice. Det här är skit. Allt var skit, alla mådde skit. Allt var bara skit, okej? Okay? Så att de 2018 hade ringt mig personligen och bara Matte, vill du uppträda? Jag bara nej! Vad är det inte? På gud nej! Det där är krädd. Det där är krädd. Ja, vi tog en liten toalettpaus här mitt i showen. Det är, man måste fan ta en paus och sånt där. Ja, det är rätt otroligt där inne alltså. Det som sker, det är... Just det, nej, men många gillar det här liksom. Så vi ska inte verka som att vi på något sätt är överlägsna det här, eller på något sätt. Jag verkar många lite. Ja, men det är... Visst, vi säger så. Och... Hovet! Dante! Rippad! Dante! Tors rival! Älskar Dante! Det är inte så vet du mina massa jävla fiskar! Vinnaren är... Freaky! Det är Freaky så! Freaky! Freaky! Frisy! Frisa! Sådär, nu har vi kommit ut ur Partille Arena här och Partille, sa du? Ja. Ja, det är, galan är klar. Nu rör vi oss mot efterfesten. Tjena. Tjena tjej. Tjena tjej. Det är bra. Ja, det är bra fem. Får ni morsa in här i vloggen?
Men vi gör en liten sån här då, grabbar. Så av kan fem. Vi summera vad vi tycker. Av fem. Nej, men vi behöver inte summera vad vi tycker. Vi säger, vi uttrycker allt i en siffra nu. Av fem. I vad då? I hur bra den var? Ja, hur bra. Det var den väl i alla fall en 4 av 5. Ja. Ja, visst. Men allt som allt. Vad får den? Nej, men jag är den en 3. Ja, 3. Och jag är glad att vi blev bjudna. Det tackar jag gärna för. Tack. Ja, gärna. Men det är det jag menar. Jag klagar inte på galan i övrigt. Nej, det var rätt kul. Men jag kommer ändå... Ska vi hoppa in här en liten VIP? Ja, det är skitkul och sånt. Men jag kommer ändå ge 1 av 5. Nej, men bokare dyker upp. Henke. Vår nya bokare. Henke. Vi kan redan säga det. Sveriges bästa bokare. Ja, det är här ligger vi. Så, här ligger vi. Det är det finaste pris ikväll alltså. Ja. Mm. Vi kommer dra vidare nu mot efterfesten. Och sen kommer jag nog vara tvungen att stänga av den här kameran. Kan jag bara säga en sak? Ja. Det viktigaste med den här kvällen är att vi är ju här för att gå på efterfesten. Det, framförallt på push. Det ska jag vara tydlig med att vi kommer inte hit för att se något här. Det, nästa år så går vi inte på galan. Nej men vi är på väg mot efterfesten nu och det blir säkert skitkul. Jag kommer vara tvungen att stänga av den här kameran. Men Tor, du kör ett avslut. Man kan inte hålla på och filma folks face när de ska släppa lös och sådär. Ja, men vi ses på hotellrummet sen så kör vi ett litet godnatt. Ja, det blir skitbra. Godnatt. Ha det bra. Kör då. Tjena, nu är vi tillbaka på hotellrummet här och det är faktiskt morgonen efter. Det som hände var att jag kom hit igår efter vi hade varit på den där efterfesten och jag slocknade utan att hinna filma något litet avslut. Så vi gör det nu på morgonen. Jag är lite nyvaken, men det är ju så vi startar loggarna, så det kan ju vara nice att avsluta dem på samma sätt. Peter Guld var himla kul. Hoppas ni tyckte det var en rolig sväng att få hänga med på. Vi ses i nästa vlogg. Här nere har ni vår info. Det är bara att kika in där och börja följa om ni inte gör det. Gilla klippet. Kommentera om ni undrar någonting. Är det något mer? Nej, jag tror inte det. Vi ses i nästa äventyr. Ha det så himla bra nu där ute. Tja då, hej.